hur känns det att vinna här landslaget? Det känns faktiskt väldigt bra. Jag har ju varit här och det har varit många försök, men jag har aldrig riktigt lyckats, utan jag har varit på pallen många gånger, men inte nått hela vägen. Så det känns bra. Hur känns det? Jo, men det känns bra. Jag trivs bra i Trollhättan, kan jag ju konstatera. Och själva Trollhättan och detta arrangemanget, hur känner du? Ja, men superhäftigt arrangemang, och det är också första året som jag får åka med den här riktiga publiken. Det har ju varit corona de två andra åren jag åkt, så ja, det var jättehäftigt.